Vi har haft Elisa här hela morgonen och hon har spelat för oss. Vi ska börja med att lyssna på hur det lät för en liten stund sedan. Fint. Mm, jättefint. Smakprov från din nya julskiva. Mm. Välkommen hit. Vi sa just att du är så fin. Jag menar, du har haft en intensiv månad här nu, så, och gravid och grejer. Men du mår bra. Ja, jag mår jättebra. Jag är väldigt tacksam för det. Mm. Ja, exakt. Det. Den här musiken då, som vi hörde, berätta lite om den. Var kommer inspirationen från? Nej, men jag har jobbat tillsammans med Riksspelman och Mats Wester som är här och spelar idag. Vi har gjort den här julskivan tillsammans med Py Bäckman som har skrivit texter. Så att vi har skrivit en hel del nyskrivna låtar och sen även tolkat gamla klassiker med lite nya texter och så där. Och det är ju folkviseton såklart när Mats är med och har influerat. Och det känns väldigt spännande. Det är ju lite nytt för mig. En skiva som har betytt väldigt mycket för mig att göra. Mm. Varför då? Så, nej, men det har varit ett väldigt fint arbete. Jag och Mats har jobbat intensivt. Vi jobbade hela våren och hela sommaren med det här. Och att få verkligen landa i studion och sitta ner vid Mats piano och skriva melodier från grunden och från hjärtat så där, som bara kommer. Det har varit väldigt härligt och jag känner på något sätt att jag går tillbaka lite till mina rötter också. Ja, jag tänkte precis komma till det. Var kommer den kontakten med den här typen av musik? Var kommer den ifrån? Jag är väl inte uppvuxen med samma typ av folkmusik som Mats kanske, men min morfar spelar dragspel och mamma spelar fiol och gitarr och jag och min syster har sjungit mycket. Så att det har ju varit mycket visor med folkinfluenser under min uppväxt. Mm. Och sen så blev det andra vägar med dansband och sådär som jag tog. Men det känns på något sätt som att cirkeln har slutits lite och jag känner mig väldigt hemma i den här musiken. Mm, och väldigt, väldigt fint. Vi ska få höra ett till smakprov lite senare också. Ja. Vi ska backa tillbaka lite, tänkte jag också. För du är inte så gammal, bara 27 år, och har gjort en jäkla massa grejer. Ja. Jo, det har rullat på. Du har varit, vunnit Let's Dance, bland annat. Du har varit dansbandsdrottning, eller är, och sen nu solartist. Driv du har, vad kommer det ifrån? Ja, men jag har nog alltid haft det. Jag älskar nya projekt och jag älskar att få göra olika typer av musik och utveckla mig. Och sen tycker jag att det här är så himla roligt. Jag tycker att jag har världens bästa jobb. Så att det kommer liksom nya idéer hela tiden. Och att få vara ute och spela live, liksom, jag älskar ju det. Och det har alltid legat väldigt naturligt för mig. Så att få fortsätta med det här är ju min dröm. Liksom, och att jag får göra det här är bara roligt. Så det är nog därför det rullar på så mycket. Mm. Och apropå att spela live, det har du verkligen gjort mycket den senaste måndagen då, i den här julshowen som ni har turnerat runt med. Precis. Berätta, hur har det varit? Ja, jag har varit ute på en julturné som heter Christmas Night tillsammans med Tommy Nilsson, Magnus Karlsson och Sofia Källgren. Så vi har varit ute runt om i hela landet här nu en månad och mött fantastisk publik och sjungit och spelat. Så att det har varit jätteroligt. Mm. Hur har mötet med publiken varit? Har det varit en ny typ av publik? Ja, men det har det varit för mig. För att jag gjorde ju mitt dansband då i 5 år och sen så tog vi ett break för några år sedan. Och sen har det varit en del kyrkoturnéer och musikal då. Men det här är egentligen första gången som jag har varit ute på en konserthusturné. Mm. Och det har varit jättetrevligt. Jag vill gärna göra mer av det också. Kommer det säkert bli också. Jag tänkte så här, jag minns ju dig från Let's Dance när du var med och vann hela tävlingen. Mm. Hur var den resan? Den var väldigt viktig för mig faktiskt. Och väldigt rolig. Det var ju intensivt. Här ser vi bilder på det. Ja, precis. Nej, men det var bra för mig att få använda kroppen som uttryckssätt. För att när jag kom då från dansbandsscenen så har jag bara jobbat med rösten. För publiken tittar inte så mycket på ett dansband utan de är ju inne i sin dans. Så att få gå in i det här och liksom känna sig trygg i sin kropp och använda den. Och det hade jag väldigt nytta av sen när jag skulle göra musikal till exempel. Just det.
Ja, men på vilket sätt har det hjälpt dig i din fortsatta karriär? Men just den här tryggheten i sig själv på något sätt, att känna sig bekväm i kroppen, det hjälper mig både på scen och i vardagen, tycker jag. Mm. Så, ja. Hur var det att tävla då? För det är ju rätt speciellt att man där vecka ut vecka in ska slåss mot sina konkurrenter. Är du en tävlingsmänniska? Jo, men alltså jag går ju alltid in för saker och ting 100% när jag väl tackar ja till någonting. Har det alltid varit så? Ja, så är det. Alltså, jag går på magkänslan och tycker att det är roligt liksom. Då säger jag ja. Och när jag väl har sagt ja, då är det 100% som gäller. Men sen är det ju lite lustigt med Let's Dance, för att man blir ju helt liksom fast i det där. Och det är ju allt. Let's Dance är, man är i den bubblan en hel vår liksom, och ger hjärnet. Och det gör de flesta deltagarna. Liksom. Även de som kanske annars inte hade gått sådär inför det, men alla dras med i det på något sätt. Mm. Ja, men Let's Dance-bubblan har ju på något sätt blivit ett myntat uttryck. Ja, den där bubblan man går in i. Galet. Men det är en annan produktion som du var med i också, nu är det några år sedan, men det var ju Körslaget. Ja, precis. Leda en kör. Vi har ett litet klipp, ska vi kolla lite på hur det ser ut? Från den högsta berg till den djupaste. Jag tänker, här kommer din drivkraft tillbaka som vi var inne lite grann på. Att styra, organisera och leda. Ja, men det har jag alltid gillat. Jag minns när jag var liten. Liksom, jag var byggledare när vi byggde kojor i skogen. Mm. Och det har nog alltid kommit väldigt naturligt, sådär, på ett roligt sätt. Och det är väldigt fint att se tillbaka på det här. För det är faktiskt ganska många som var med i den kören som är med, eller några stycken i alla fall, som är med och sjunger på julskivan. Aha. För jag har fått förmånen då att jobba med några av Sveriges bästa folkmusiker. Men också komma tillbaka hem till Töreboda och jobba med min mammas sånggrupp. Mamma var med här i kören. Mm. Och även en barnkör från Töreboda. Så att det har varit cirkeln har slutit lite. Och jag älskar körsång. Det är så roligt. Mm. Vad är det som är häftigt med det? Nej, men det blir sån kraft. Det blir sån glädje och att alla kan vara med liksom, oavsett vilken nivå man är på. Och, jag kan sakna att sjunga i kör faktiskt. Mm. Vad händer härnäst nu för dig? Jag ska vara mammaledig. Mm. Ja, vad skönt. Välförtjänt. Men innan dess ska vi hålla kvar det lite grann. För du ska faktiskt spela en till låt om en stund. Mm, vad precis. Får vi höra då? Då får vi höra en... faktiskt en folkvisa från Västergötland som har blivit väldigt stor i Norge. Jag kommer ju från Västergötland, så att den betyder mycket för mig. Men den har blivit stor i Norge med den norska texten Mitt hjärta alltid vankar. Men Py har skrivit en ny svensk text, så då heter den Mitt hjärta vandrar alltid. Åh, vad spännande. Det ser vi fram emot. Ja, det gör vi verkligen. Ja. Tack för att du kom hit, Elisa. Tack för att jag fick komma. Lycka till med allt som står i framtiden. Ja, tack så mycket.